I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vi firar nu pingst. Det har gått 50 dagar sedan påskdagen då Jesus uppstod. Under 40 dagar så visade han sig för sina lärjungar och vänner många gånger. På Kristi himmelsfärdsdag efter 40 dagar lämnade han dem ensamma. Men han lovade att skicka anden. Och pingsten, det handlar just om den helige anden. Låt oss be. Kom helige ande, förnya hela Guds skapelse och väck lovsång i din kyrka och fyll oss med helig glädje. Du som lever och verkar med Fadern och Sonen från evighet till evighet. Amen. Så vill jag läsa pingstdagens evangelium som vi hämtar från evangelisten Johannes. Jesus sa: detta har jag sagt er medan jag är kvar hos er. Men hjälparen, den heliga anden, som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Jag ger inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Ni hörde att jag sa till er: jag går bort och kommer till er igen. Om ni älskade mig skulle ni vara glada över att jag går till Fadern. Ty Fadern är större än jag. Detta säger jag er innan det sker, för att ni ska tro när det har skett. Känn ingen oro och tappa inte modet. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Känn ingen oro, tappa inte modet. Det är orden som riktas till oss här och nu. Och den heliga ande påminner oss om, och är en verklighet, att vi mitt i alla dessa oroliga tider och svåra tider för många har en som finns vid vår sida alltid, och som alltid kommer att omsluta, ge oss hopp, framtidstro. Så känn ingen oro och tappa inte modet. Vi ber: o Herre, vi kommer till dig i bön för hela vårt samhälle, för liv och tankar bortom oro och ängslan, för alla isolerade och ensamma, för skolor och hem, barn och unga. Vi ber om framtidshopp, trygghet, vägledning, för platsen där vi bor, för människorna runt omkring oss. Och vi ber speciellt för alla som på olika sätt hjälper oss igenom denna kris. Alla hjälpande händer med medmänniskans bästa för ögonen. Jag vill be om din ande, din närvaro, och vi ber om förtröstan, uthållighet, för allas vårt ansvar, för världen och framförallt för varandra.
Jag får mer än vad ord förmår fånga. I ditt namn, Herre. Amen. Och vi ber den bön som han själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och tag så emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och är dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Känn ingen oro och tappa inte modet. Did you?